Nu har jag haft den här från 10 ungefär ett dygn och den fungerar riktigt bra. Det är precis som jag förväntat mig. Den är snabb, den är snygg, den har bra funktioner. Den funktionen som är viktigast på mobilen, det är den så kallade Face ID. Vad Face ID gör är att den känner av mitt ansikte så jag slipper skriva in en kod varje gång. För att använda Face ID kollar jag bara direkt på skärmen och kommer direkt in i mobilen utan att skriva en kod. Detta är ungefär som Touch ID, men skillnaden är att du bara kollar på den, du behöver inte röra mobilen. Det har funkat väldigt bra för mig under vanlig användning. Men hur funkar det vid olika tillfällen, till exempel när man åker skidor, spelar hockey, solar, har på sig keps, mussa. Så jag ska testa allt sånt idag och se om det funkar bra då också. Enligt Apple ska detta också funka i mörker. Jag kommer därför gå in i ett mörkt rum och se om jag känner av mitt ansikte. I slutet av videon ska jag även testa att ställa in masker och se om det funkar. Så det ska bli riktigt kul att se om den känner av dem. Jag ska lite snabbt också visa hur processen är för att ställa in sitt ansikte. Det man gör först är att gå in på inställningar. Sedan går man in på kategorin Face ID och lösenkod. Man skriver in sin lösenkod. Sedan finns det en knapp här, ställ in Face ID. Så trycker man på den. Kom igång. Och så ser man mig här. Så det blir liksom att man kollar runt så den hittar hela ansiktet. Första scanningen på. Man scannar alltså två gånger för extra säkerhet. Och sen står det Face ID har ställts in. Klar. Som ni såg var detta en väldigt enkel process som alla kan göra. Jag tycker även den är enklare än att ställa in Touch ID. För det tar mycket längre tid och kan vara svårare. Så det här är ett väldigt enkelt sätt att ställa in sitt ansikte på. Det första jag ska testa med är solglasögon, för det har vi alla på sommaren. Och det kan vara väldigt skönt att komma in på mobilen utan att behöva ta glasögonen. Så nu ska vi se om det funkar. Jag lyfter mobilen, kollar på den, drar upp och kommer in. Så det funkar perfekt med glasögon. Det funkar ju väldigt bra med solglasögon, men funkar lika bra med skidglasögon. Tveksam, men vi testar. Jag tar upp mobilen. Kolla på den. Den hittar inte mitt ansikte. Nej, det funkar inte. Oh no! Det funkar inte att åka skidor med en iPhone X tydligen. Men om man någon gång har såna här coola hörlurar med mic och sånt så vill man också att det ska funka att komma in på mobilen utan att behöva ta sig dem. Så jag tar upp mobilen. Kolla på den. Och kommer in. Så det funkar väldigt bra. Om det är väldigt kallt ute som det brukar vara i Sverige så vill man att det ska funka med detta på, men det funkar inte. Nej, så jag tänkte. Där känner inte av mitt ansikte med denna på så det funkar inte. Oh no! Om man spelar hockey på något sätt har man sin mobilen ut så är det jobbigt om man behöver ta sig hjälmen mitt på isen. Så jag testar om det funkar med hjälm på. Oh, det funkar faktiskt. Så visiret inte i vägen, så spela hockey med iPhone 10. Det är rätt kallt ute nu i Sverige, så det kan vara bra att ha en mussa ibland. Och man vill inte ta sig mussan för att låsa upp en mobil. Så jag hoppas verkligen det funkar med mussa på. Och det funkade perfekt, så mussa kan jag ha på. Eftersom det funkar med mussan funkar det säkert också bra med kepsen. Yes, det funkar bra. Testa då det här åt också. Det funkar. När jag är ute och cyklar brukar jag sitta med mobilen med en hand så. Och då är det jobbigt om man ska börja fippla med en kod mitt i allt. Så när jag tar upp den så kolla, kommer in. Så det funkar riktigt bra med cykelhjälm. Om man är och tränar kanske man har tandband på sig och då är det bra om det funkar. Så vi testar. Yes, det funkar perfekt. Om Donald Trump någon gång skulle sno din telefon, det är bra om inte han kommer in på den. Så vi testar. Nej, han kommer inte in på den, så du är säker mot honom alla fall. Oh no! Om en gammal gubbe skulle hitta din telefon vill du inte heller att han kommer in på den. Så vi testar. Nej, han kommer inte komma in på den, så du är säker mot både Donald Trump och gamla gubbar. Det var rätt självklart att det inte funkar att gå in med de här ansiktena med mitt ansikte registrerat. Men om jag skulle testa att registrera de här, kommer de känna av det och kommer det funka? Så vi testar det. Nu ska jag testa att ställa in Donald Trumps ansikte i Face ID.
Du måste inte ens hitta ansikte. Det funkar inte alls att ställa in Trumps ansikte så... Han hela fortar från Facebook eller något, men vi går till nästa mask. Är du likadant igen? Ställ in Face ID. Kom igång. Åh, den hittar. Första klar. Det funkar. Nu har jag ställt in den här masken som ansikte på Face ID. Den här masken är lite mer realistisk och det var inte så konstigt. Nu kan jag se att mobilen är låst. Så jag riktar den mot ditt ansikte. Den låser upp och jag kommer in. Så det funkar riktigt bra med den här masken. Det var jobbigt att prata om de här maskerna, men nu har jag tänkt att jag ska gå till ett mörkt rum och testa om det funkar i mörker med mitt ansikte. Nu har jag inget rum som är helt mörkt, så jag tar upp mobilen. Ni kan se här att den är låst. Jag kollar, den låser upp. Face ID funkar alltså väldigt bra även fast det är helt mörkt. Det är nog många av er som funderar på om det är värt att köpa den här istället för iPhone 8. Det är inget jag kan svara på bara så, för det är en personlig fråga. Vilka behov man har och vad man vill lägga sina pengar på. Det jag kan säga är att både iPhone 8 och iPhone 10 är en väldigt bra mobil. Man får en riktigt bra mobil vad man lägger pengarna på. Jag valde att köpa iPhone 10 för jag vill ha den nya skärmen, Face ID och lite andra funktioner. Enligt mig så är det värt det, för jag gillar att testa nya saker och följa med i tekniken. Jag kan säga så här, om ni inte är så noga med den nya skärmen och Face ID, då kan ni lika väl köpa iPhone 8. Utöver detta är det i stort sett ungefär samma mobil. Om ni har frågor om denna mobilen kan ni bara ställa dem i kommentarsfältet så kommer jag svara på dem. Tack så mycket att ni kollade, så ses vi i nästa video.